Välkomna till dagens vintips med Vinbanken och Elke Ljung. Budgetvin är det dags för idag. Och i mitt glas har jag Il Conte Montepulciano d'Abruzzo, årgång 2017, artikel nummer 2322 och priset är 69 kronor. Det här är ett fredagsvin. Smakar då medelfylligt, friskt, mörkbärigt med liten sötma och inslag utav lakrits och vinbär. Det här är ett trevligt enkelt vin tänker jag och passar då utmärkt i sån här husmanskost, lite modernare stil à la fredagsmys. Taco gärna eller som soffhängvin. Så krångla inte till det och bara kör på. Njut utav fredagen.